Hej allihopa och välkommen tillbaka till Zelda Spirit Tracks. Det är jag som är Danne och idag ska vi kolla igenom Anuki Village. Vilket jag tycker är ett väldigt spännande ställe. Och först ska vi måste kolla efter den här stamp. Oh, hej kompis. Ah! Okej, okay, det var ny. Hör du? Nej, jag håller borta från de här. Snöstället stämmer mig. Okej. Vi ska se om vi hittar någon cool grej. Men det är fortfarande mycket hus här igen. Så vi måste hitta alla treasures. Hitta alla saker. Hej kompis. Hej, vad gör du här? Du är inte en snöman. Känner du... Om jag känner Steam. Steam. Ja just det, Extrem heter han. Extrem rymmer på Steam. Vi ser duktig. Eller du vill inte ha rhyme kanske. Ja just det. Vilken spännande filur. Okej, okay, det verkar vara... Oh. Nej, men nu har jag gått runt bara. Ja, det har jag gjort. Okej, okay, men det är lugnt. Jag vill ändå kolla den här sidan. Ja, oh, du ska låta mig vara i fred. Så är det bara. Hej, vargen. Det är en stamp card. Wow. Hör du? Här är stamp stand. Vill du ha den? Ja, men det vill jag jättegärna ha. Boink. Perfect. All right, det var värt att gå runt här i alla fall. Så man känner att man måste utforska innan man gör allt annat. Hej! Adventure Time, är det bra? Spirit Tracks, jag börjar komma tillbaka med monsterna. Jag kommer vara här mycket. Och vi Anuki, det var verkligen svårt att vara ute just nu. Vi som en... Vi är väldigt lugna och snälla, vet du. Vi tänker inte fighters, kan man säga. Och sen gillar vi inte monster. Monsterjakt är läskigt. Nej, men varför har jag ens ett hus som inte är någonting? Så irriterande. Okej, okay, vi går hitåt. Och så går vi in här, ett hus. Det är mysigast med hus som hade. De har ju ingenting i de här husen. Hej kompis. Hej, du där, du är inte härifrån, eller hur? Varför stirrar du på en för? Det är jättekonstigt. Har du inte sett Anuki förut, eller? Trevligt träffas. Åh, här är Otto. Miss Big Shot finns här också. All right. Oh, en sång. Orange, blå. Var det bara det? Nej, nu ska vi se. Jag missade besvarten, nu ska vi se. Orange, gul, orange, blå. Okej. Okay. Nej. Oj, blev det fel nu? Nej, gjorde du fel? Song of Awakening, det var ju fel. Ja, det var likt den andra. Jag gjorde helt fel. Så. Ba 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 bo. Åh, vad får jag för sång nu då? Yay! Diddly-doo, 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 diddly-doo. Okej. Okay. Wow. Och du lärde Song of Discovery. Du kan hitta konstiga objekt då. Okej. Gömda objekt. Red Potion. Oh. Tack. Okej. Okay. Men vadå, hur vet jag vart jag kan spela den då? Fast det kanske syns i det här och där. För jag kommer bara, här kan du känna någonting. Hej, vad händer? Vill du veta om det här är Village Honchos hus? Ja, gärna. Ja, om det är så. Berätta med det här. Varför skulle Villager Honcho prata med dig? Va? Ja, just det. Du får så mycket frågor. Ja, det är bara 6 stycken här. Hur svårt är det att hitta Honcho egentligen? Nej, det är bara 6 stycken i stan. Det var ingen stor stad. Åh, nej. Och var i fred. Jag går igenom alla husen i alla fall. Jag går i ordning. För den här... Hej, kompis. Hej, vill du höra någonting? Ja, förr i tiden så var vi Anukis i isen. Det var så vi levde. Sen hände massa grejer. Varför så mycket drama, va? Ja, visst är det galet. Ja, verkligen galet. Tingle, vad gör du här? En tingle-locka nästan. Tingle. Brumba. I win hit. Är du han kanske, Honcho?
Om du letar efter Honshu i det här stället så stirrar du på honom. Eller letar du efter honom? Ja, det gör jag. Ja, du är verkligen duktig på att tänka, grabben, måste jag säga. Men nog om mig. Varför vill du prata med mig? Va? Vill du gå in i Snowfall Sanctuary? Men tracken dit går ju, är ju jättekonstig. När tracken började försvinna tänkte vi att Anokis, vi blev också chockade. Nu använder inte vi tracken så mycket, men monstren kom upp och det var det jobbigaste biten. Så nu är jag jätteproblem. Det är massa faror här och där. Och du måste hjälpa oss. Seriöst, snälla grabben. Hjälp oss. Och jag ber om ursäkt. Vi Anokis är inte duktiga på att slåss. Så vi är desperat behov av hjälp. Snälla. Ja, men jag förstår. Och jag har inte tid att prata om det. Men kanske om du kan prata med gamla gubbar som jag förut kan vi bli team. Vad säger du, kompis? Ja, men visst, vi kan hjälpas åt. Wow, tack så mycket. Du är verkligen duktig. Ja, visst. De flesta villager här är ganska nervösa över vem som partners upp med. Att partner upp sig med någon av dem, det är svårt kan jag säga. Prata med folk i stan så kanske du kan prata mer om du hittar den bästa paren här. Du måste arrangera 6 villagers som kan vara ett team. Par upp. With an og. I have pair up. But the villagers are more picky. Talk to the villagers, take note of their preferences and find good pairs. Okej, okay. Då ska jag para ihop dem. All right. Wow, vi får värsta uppdraget nu. Så de är team så de kan hjälpas åt att hålla koll på varandra och inte, så att monstren inte äter upp dem. Okej, okay, han, vad vill du ha? Jag heter Kofu, kul att träffas. Wow, jag kan inte vänta mer tankar. Ja, jag vill ha någon som har stora horn som ser ut som mina horn. Ja, mina kanske är störst i byn, men så vill jag att alla ska ha. Okej, okay, hitta en sån partner. Okej, okay, han vill ha stora horn. Jag förstår. Jag ser på kartan att det är flera med stora horn. Du då? Hej kompis, jag heter Bululu. Nej, inte Bululu. Det är gamla gubben i staden. Vill du ha par med? Jaha, men kom ihåg det här nu. Jag kan inte klara av någon som har ute massa facial hair. Jaha. Okej, okay. Men annars kan det vara vem som helst. Jag förstår. Du då? Nej, så utanför kanske. Där, just det. Ja, hej! Lite partners för oss alltså, vad kul. Ja, men det... Jag måste försöka. Ja, vad kul. Kalla mig Noko. Jag vill ha någon som... Men Big Grape is guys wearing yellow. Okej. Okay. Ja, men det här verkar ganska enkelt. Jag skummar bara igenom det viktigaste nu. Jag kan tänka på den här gubben kommer jag måste spara ihop med han där uppe. Och den där nere med... gubben i mitten och så sen den gula där uppe till vänster med den där nere. Jag förstår. Åh, Jesus. Vet vad jag heter? Agent Yellow. Haha, det är ett UFO egentligen. Jajelåda. Jag vill ha flasha horn. Ja. Ja, jag förstår. Jag vet inte ganska bara ihop dem med. Nu är det bara namnen. Hoppas jag får peka och dra ihop dem typ. Om jag får rita en ritning så blir det easy. Men om jag inte får det så blir det svårt. Ja, jag förstår. He's got wimpy horns, bla bla bla. Yes, jag är med, yes. Okej, okay. Kan jag få para ihop dem nu utan att behöva skriva namnen? Jag är redo. Okej. Okej, okay. Du med du. Du med du och du med du. What? Jag var helt säker. Ah, kom igen. Så när man gick ut och pratade om igen, då fick man som omgång 2. Då visade det som att de hade ljugit första gången. Så sjukt irriterande. Jag stod ganska länge bara, hur ska det här fungera liksom? Okej, okay, så nu har jag pratat med dem igen. Så han där uppe till höger vill jag faktiskt vara med någon som inte har stora horn. Så det kan passa jättebra med honom till exempel. Nej, honom. Den där uppe till vänster vill jag inte vara med. Det var någon av de andra två. Jag tror att den var den närmast. Så vi kör det här tecknet kanske. Så. Nej. Jaha. Oh, my bad. För då blir det tvärtom på de två. Då borde det bli rätt. Borde vara så, så och så då. Skämtar du med mig? Jaha, så. Jag tänkte helt spegelvänt. Ah, ja, men det blir bra. Easy enough. Bam, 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 bam. Här får du en gåva i alla fall. Åh, en red rupee. Tack så jättemycket.
Vad stänger du här för? Jag trodde vi var klara. Faktiskt var en sak kvar vi behöver göra. Jag vill komma till Stonefall Sanctuary, precis. Åh, du spelar Steam. Ja, visst. Han är där uppe. Inte långt dit faktiskt. Då är nyheten att det är jättesvårt att ta sig dit. Det är stort monster som har varit i vägen. Och nej, vi kan bara tänka och inte slåss. Det är vår grej. Det finns en tunnel till Snowfall Sanctuary. Den är läskig, men du klarar säkert av det. Och här är ingången. Oj. Okej, gör så här. Där är ingången. Det X, dåliga Xet. Det är så svårt att göra X på det här. Vi bara ett X. Så. Easy. Okej, om du vill använda den så var försiktig där inne. Du är en bra grabb. Jag hatar, jag ska inte tycka om att gjorde illa det i alla fall. Så att, I like to doof it if you show me. Okej, tack. Tack kompis. Jättebra. Nej! Jag vill bara gå ner här, tack. Och så upp här. För här vill jag gå in. Men vi har inga bomber än. Jag tänker att vi måste hitta några bomber kanske. Eller det kanske, det lär i och för sig vara det vi hittar i dungeonen då i sådana fall. Så lär det vara, va? Wee! All right, då får vi in i alla fall. Åtminstone får vi vidare. Det tog längre tid än jag hoppas att ska göra. Det var svårt. Åh, nu ska vi ta oss i Snowfall. Är du redo? Ja, men det är vi. Tackar! All right, ska vi se här. För då ska vi hitta... Bam, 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 bam. Dit! Boop, boop! Choo, choo! Yay, musiken blir annorlunda nu också. Bap, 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 bap. Åh, yeah! Det blev verkligen helt annorlunda musik i det området. Jag gillar det. Åh, Jesus. Bap, bap. Åh, nej. Åh, nej. Okej. Okay. Nu ska vi se. För då är vi i det här området nu. Han satt här någonstans. Ah. Jaha, men där är ju den riktiga vägen. Det var ju samma. Det var ju på kartan till och med. Jag trodde den skulle vara dold eller någonting. Men så var det inte. Åh, hej monstret. Jag såg min sand. Ja, oj då. Jag sköt av dem. Whoopsie daisy. Okej, skjut där. Skjut där. Weak point. Weak point. Någonting följer oss. Ja. Inte längre. Åh, nej. Ja. Ja. Easy. Åh, nej. Ja. Easy. Vi måste härifrån. Åh, nej. Okej, det är lugnt. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Har vi tagit oss ut härifrån än? Nej, verkar inte så. Okej, hör du? Hör du, sa jag. Lägg ägg. Lägg ägg. Nu lägger du av. Nu lägger du ägg. Åh, vi måste snabbare härifrån. Jag får inte öka takten heller. Det går att köra det här tempot. Är det lugnt? Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Ah! Träffa! Detta! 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 Åh! Åh, oh, måste snabbt hitta... You got to get it away. Ja, men precis. Hör du? Hör du? Hör du? Ah! Oh, ho, ho, ho! Vilken sjuk... Vilken roligt med random boss där, liksom. Det blir som en världsboss mitt ingenting. Yeah! Jaha. Det var ju lätt. Bam. Åh! Oh! Snowfall Sanctuary. All right. Bop, bop. Bop, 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 bop. Här måste det finnas en stamp också. Vad var det där för sak där borta? En jättestor insekt jag aldrig sett förut. Och gissas var läskigt. Ja, jag håller med. Den var läskig. Bop, bop. Gå in i skogen här borta. Nej, gå till huset först. Åh, nej. Nej, jag vargar! Hej! Hej, välkommen till Snowfall Supermarket. Vi har allt som du vill ha. What? Bye. 2000 rupees!
Du kompis, du har inte nog med pengar för det där, va? Jag kan inte sälja mina grejer. Jag hade ju någon sån där... Hur säljer man saker då? För jag har ju den där jättegrejen jag fick ta på i tävlingen. Åh nej, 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 åh nej. Au, hörrni, nu lägger ni ägg. Just det. Just det. Så ska det vara. Åh, stamp! Du blir Nico glad. Jag vill lava din stamp i en stampbook. Ja, men tack gärna. Ja, och ser man alltså vargar där. Nej! Hörrni? Ingen sånt där. Ingen sånt där, tror jag. Nej. Hör du? Ja, ramla ner. Ni kan ramla ner där, det är okej. Okay. Not my problem anymore. Yeah, boy. Jag gillar den här äventyrsmusiken, den är mysig. Åh, nej. Åh nej, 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 åh nej. Nej, men. Haha, just det. Jag är inte rädd. Jag är lite rädd, men jag är inte jätterädd. Nervös är rätt sätt att söka säga. Jag är nervös. När dörren öppnas så kommer ett rum längre bort att bli sett. Och before the time it runs out. Okej. Okay. Huh. Ah! Ah! Okej, okay, så ska jag... Wait, what? Wait, what? Jaha, är det för att de ska se mig eller? Okej, okay, då går vi så här. What? Okej, okay, men om jag då springer dit. Springer hit. Nej, det går inte. Det måste vara att jag springer upp här. Eller? What? Vi prövar. Så. Ha! Det var ju easy. Det var bara att hålla koll på facen. Hejsan! Åh, hej. Är det du som är Guardians i det här landet, va? Anjan sa att du ska fara hit. Ja! Ja, det är inte ofta folk kommer hit. Jag står här i tusentals år och kul. Jag spelar tärning med mig själv. Jättekul. Ja, jag har minst hört om er två, kan jag säga. Åh, ni vill bygga upp Spear Tracks. Åh, så bra. Då kan man tracka omkring. Det är ju perfekt. Har du hört Song of Restoration? Ja, men det har jag. Ja, den sången är jättebra. Och du har två instrument för att spela sin beat. Jag kan lära dig en beat, så kan du få spela beat med mig också. All right, det här blir svårt. Okej. Så ska det vara. Ah! Jag är redo i alla fall. Ja, är du redo nu? Va? Vill du köra? All right. Var inte ett problem. Okej. Okay. Det är svårt för att blåsa på rätt ställe. Ah, gud. Det är så svårt för... Micken ska vara på andra sidan, tycker jag. Micken är ju... här och jag håller åt det hållet, så jag måste som hålla så. Men det går bra. Det är inte så, det behöver inte vara så action based i alla fall, så det är tur det. Boo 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 boo.
Perfect. Perfect. Du klarade av Song of Snow's Restoration. Snowglyphen och Bubba glöda. Wow, vilket jätteområde det här var. Åh, shit, bomfritt. Okej. Okay. Nya tracks har kommit nu. Åh, oh, jösses. Jag var så nervös att spela den där. Jag har inte spelat den på jättelänge. Gå nu, ha kul. Kul på jul. Just det, ska jag för övrigt varna dig. Det är massa snöstormar omkring i vissa områden runt templet. Var försiktig på din resa dit. Bra jobbat, Danne. Nu kan vi äntligen fara till Blizzard Temple. Tack så mycket, Steam. Ja, det är lugnt. Jag gillar Steam. Ja, oh, nice. Bom, bom. Jag gillar också sådana här pussel. De förklarar ingenting i pussel. Man var bara tvungen att lösa det. Men det var inte så svårt i och för sig. Men ändå. Jag gillar det. Bap, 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 bap. All right, vi kanske kan göra så nu då. Att i nästa avsnitt, då får vi... För jag är som sugen att fara runt och kolla lite där runt om för. För det känns som att man ska hitta lite skatter och lite andra saker och lite hemligheter. Och det kommer bli kul. Tack så mycket för att episoden. Hoppas det var en rolig episod. Och jag hoppas vi ses nästa gång. Tills dess, det är jag som Danne och...